middag. Middag. Vad får det lov att vara? Varken klippning, schamponering, misankvis eller sprit i håret. Min unge man, kan ni åstadkomma lite lätt rakning med östokratiska nuna utan att förstöra den grekiska profilen, vore er ytterst tacksam. Rakas var någonstans? Oh, så kvickt. Vitt var det. Ovanligt frisk behandling. Strålputtigt.